Hej! I den här delen så tänkte jag prata lite grann om hur vi kan förstå psykisk ohälsa ur ett psykologiskt perspektiv. Det första jag tänkte visa är den här bilden, som jag tycker på ett ganska bra sätt illustrerar vad psykisk ohälsa faktiskt kan vara. Ibland när vi tänker på psykisk ohälsa, då låtsas vi, eller vi utgår från att det är som om det var en sjukdom vi jobbar med. Vi kan sätta diagnos och så kan vi sätta in en diagnosspecifik behandling för att hjälpa personen. Och det fungerar ganska bra ibland. Andra gånger så är det bättre att tänka på psykisk ohälsa som att det är en del av livet. Att livet är tufft mot oss och det är det som gör att vi mår dåligt. Och det måste vi lära oss att hantera. Så jag tänker att en utmaning när vi jobbar med psykisk ohälsa är att kunna vara flexibel och tänka på det på olika sätt. Beroende på vad det är för problem och patient. Om vi ska göra en enkel förklaringsmodell kopplat till det här och boxa in det så skulle den kunna se ut lite grann så här. Vi tänker oss att patienter i grund och botten inte söker för att de har symptom eller vill ha en diagnos som de vill bli av med. Utan patienter söker för att livet inte känns okej. Och ibland så tänker vi då att det innebär, alltså vi närmar oss det genom att räkna symptom och sätta en diagnos och så sätta in en behandling för att minska symptomen. Och minskar vi symptomen då tänker vi att det är ungefär detsamma som att livet känns lite mer okej. Och för många är det ju det också. Men ibland funkar inte det här som vi var inne på tidigare. Vi har ju patienter som kanske inte svarar på våra behandlingar. Och då kan det vara bättre att tänka att livet inte är okej. Det är för att man inte riktigt kan hantera det lidande som livet ger. Och målet kanske inte är att bli av med lidandet utan lära sig hantera det. Och lär vi oss hantera det eller kunna acceptera att livet ibland är tufft. Vi behöver inte gilla det, men att ändå tycka det är okej. Då kan det leda till att livet känns lite mer okej. Så det här är en översiktlig förklaringsmodell kring hur vi kan tänka på psykisk ohälsa. Och den fråga vi då kan ställa oss det är varför hamnar vi här från första början? Det finns ju många olika typer av förklaringsmodeller. I KBT har vi jättemånga olika modeller beroende på problem. Och det finns ju andra modeller i andra terapiskolor. Men om vi sammanfattar alla de här förklaringsmodellerna i en modell. Så tänker jag att den kan se ut ungefär så här. Att vi tänker att livet. Och med livet kan vi mena allt ifrån att vår uppväxt. Vad vi har varit med om. Hur vår sociala miljö runt omkring oss ser ut. Men också våra genetiska förutsättningar. Det ger oss problem. Och problem kan både vara symptom men också andra typer av bekymmer vi har. Diagnoser och så vidare. Och det här behöver vi lära oss att hantera. Vissa sätt att hantera livet fungerar bättre. Och då kan det leda till att problemen minskar och livet blir bättre. Andra hanteringsstrategier kanske inte fungerar så bra, åtminstone inte på lång sikt. Och det leder till att problemen växer sig starkare och livet kanske krymper. Så det vi vill göra när vi jobbar med psykologisk behandling det är att förstå hur det här hänger ihop och framförallt fokusera på vad personen själv kan göra för att hantera livets problem lite bättre. Typ så. Okej. Om vi nu går vidare och tänker på frågan, varför blir det så här? Då finns det ju väldigt många olika förklaringsmodeller. Och jag tänkte gå igenom några enkla förklaringsmodeller. Dels i den här delen men också i två nästkommande delar. Men den första modellen jag tänkte prata om det är den här biopsykosociala förklaringsmodellen. Där man tänker att många olika faktorer påverkar vår hälsa. Vi har biologiska faktorer som påverkar. Vi har sociala faktorer och vi har psykologiska faktorer. Och utmaningen när vi jobbar kliniskt är att våra psykologiska behandlingsmetoder framförallt är hjälpsamma för de psykologiska faktorerna. Men patienterna, de söker många gånger för att livet är svårt. Jag menar, de har sociala faktorer som de inte riktigt kan påverka eller de har biologiska förutsättningar som de inte heller riktigt kan påverka. Och ett av problemen då är att vi försöker kontrollera sånt som inte går att kontrollera. Och det kan ju skapa problem. Det här är ett sätt, det här är hämtat från ACT, där man pratar om att kontroll kan skapa problem om det vi kontrollerar inte är sånt som går att kontrollera. Jag kan till exempel inte kontrollera vad andra gör eller säger. Jag kanske inte kan kontrollera hur,
hur min kropp reagerar på allting. Jag kan inte alltid kontrollera exakt vilka tankar som dyker upp i mitt huvud. Och om jag försöker kontrollera det, då kommer jag få problem. Däremot så kan jag kontrollera andra saker. Som vad jag gör med all den här informationen jag får. Vad jag gör när min sambo eller andra personer säger saker. Vad jag gör för att hantera att min kropp är som den är och reagerar som den reagerar. Det kan jag kontrollera. Så utmaningen är att hjälpa patienten att veta vad är det jag kan påverka och vad är det jag inte kan påverka som jag måste lära mig leva med. Och en annan användbar modell här är hämtat från ACT igen. Och det är en metafor som kallas rent och smutsigt lidande. Eller rent och smutsigt obehag eller rent och smutsig smärta kan man också prata om. Och då tänker vi oss i den här metaforen att rent lidande är som exempelvis smärtan vid ett migränanfall. Eller som, vad ska man säga, sorgen när en nära anhörig går bort. Det är jättetufft. Men det är en del av livet och det går liksom inte att göra så mycket åt. Sen har vi det smutsiga lidandet eller den smutsiga smärtan. Det är alla negativa tankar, känslor och beteenden som på något sätt blir påkopplade det här rena lidandet och associerade med det. Det är allting vi gör för att kanske undvika det här. Att vi börjar undvika situationer där vi vet att vi kanske får migrän till den nivå att vi kanske inte gör så mycket längre. Vi stannar hemma, vi begränsar oss. Förutom de stunder jag har migrän så går jag också runt och oroar mig för att jag ska få migrän eller tänker tillbaka på senaste gången jag hade det. Så på så sätt får vi väldigt mycket smutsigt lidande i vårt liv. Det här, det kan vi påverka med psykologiska behandlingsmetoder. Men det rena lidandet, det är svårt att påverka. Så utmaningen, tänker jag, när vi jobbar kliniskt med psykisk ohälsa, det är att kunna skilja mellan livets problem och de här psykologiska problemen. Och med det menar jag de ohjälpsamma hanteringsstrategier som vi använder oss av. Och det är det som är uppgiften. Det vill säga, den här delen, att livet ger oss problem, det kanske vi måste närma oss och vi behöver förstå hur det hänger ihop. Men det är inte alltid vi kan göra så mycket åt det. Det vi däremot kan göra någonting åt det är den här delen. Vad vi gör när livet ger oss problem. Och det är det som jag tänker att nästkommande delar kommer att handla om. Hur påverkar vi det här? Okej. Det här var en kort sammanfattning av hur vi kan förstå det här med psykisk ohälsa. Och varför vi människor drabbas av psykisk ohälsa. I nästa del så kan vi prata om beteendeanalys som är ett sätt att mer i detalj analysera de här hanteringsstrategierna och förstå varför vi faktiskt gör det vi gör när det blir svårt för oss. Tack för den här delen.